populära importprodukter. Glas. Och här är det exklusivaste tänkbara och här är det mera allmänna typen av glasföremål. Men vi ska komma ihåg att även enkla glaspärlor var väldigt dyra. Det finns en arabisk upptäckning från 900-talets början när en arabisk krönikör har träffat skandinavier borta vid Kaspiska havet. Och han berättar att pärlor är populära och nordborna är beredda att betala ett silvermynt per pärla. Och ett silvermynt var inte billigt. Det säger oss att pärlorna var inte billiga heller. När vi då går till det här glaset, då stiger vi upp en väldig massa grader i exklusivitet. Det här är bysantinskt glas från sent 1100- eller 1200-tal. Och det finns en hel del bysantinska glaskärl funna i Sigtuna. Aldrig hela, utan bara skärvor av kärl så här. Det här är förmodligen en liten skål, kanske en dryckeskål eller något. Varav den här nog är den finaste med den här fågeln på. Målade guld på glaset. Och det är ett oerhört högkvalitativt glas. Det är så blankt fortfarande att det skulle kunna vara gjort igår. Och kärlet skulle kunnat vara krossat i förmiddags. Men det är alltså 800-900 år sedan som den här bägaren gick sönder och sen har det legat i jorden. Beroende på glasets kvalitet så håller glas olika länge. Högkvalitativt glas kan uppenbarligen hålla nästan hur länge som helst. Titta så tunt det. Medan lite sämre glas förlorar sin glans och mattas ut och med tiden strävar efter att falla sönder och bli till sand i stort sett. Glaspest kallas det. Men det här verkar vara hur beständigt som helst, det här glaset. Det är helt fantastiskt. Och de här bysantinska glaskärlen, de flesta av dem kommer till Sigtuna under slutet av 1100-talet. Och 1100-talet till Sigtuna är nog, även om nu 1000-talet var viktigt, så blomstrar Sigtuna på ett helt outstanding sätt under 1100-talet. På ett helt annat sätt än under 1000-talet. Med mycket lyximport, mycket just bysantinska och ryska influenser och föremål. Och som toppen på det så kommer de här glaskärlen upp till Sigtuna också. Det är ganska fantastiskt.